Förberedelserna är full gång runt om i landet inför skolstarten och gymnasieskolor öppnar ju återigen upp dörrarna för elever som undervisats på distans under våren. Hur det kommer gå till, det ska vi prata om nu. Först då med Åsa Frens som är ordförande i Lärarnas Riksförbund. God morgon Åsa, välkommen hit. God morgon. God morgon. Ja, är gymnasieskolorna redo att dra igång med elever på plats? Det är det vi inte riktigt vet. Jag tror man mentalt så är både lärare och elever men redo att börja. Jag tror man är sugen på att komma tillbaka till skolan. Men man är lite orolig för hur det ska organiseras på ett säkert sätt. Ja, och hur blir det säkert då? Ja, men det finns ju rekommendationer som Folkhälsomyndigheten har gått ut med. Vi ska försöka att hålla avstånd. Man ska inte vara för många personer i samma lokaler samtidigt. Och det här kan man ju lösa med hjälp av schemaläggning, att man tjänstefördelar på olika sätt. Och sen handlar det också om de som befinner sig i en riskgrupp. Att man då ska få lov att arbeta hemifrån. Man rekommenderar ju fortfarande hemarbete där det är möjligt. Men så det finns ju ett regelverk, så här ska ni göra. Men är det tillräckligt tydligt, tycker du? Ja, men jag tror att det måste ju konkretiseras utefter varje arbetsplats förutsättning, alltså varje skola. Man har ju olika stora klasser, grupper, olika stora skolor. Mm. Så att, det måste ju finnas riktlinjer som man sen tar ner till skolan och säger så här gör vi. Och det är väl de här beskeden som våra medlemmar, lärare och studie- och yrkesvägledare skulle vilja veta nu. Hur ska min skola göra för att jag ska kunna gå till jobbet och känna mig trygg? Och det brinner ju verkligen i knutarna. Alltså, verkligen. Det ska dras igång. Så ja, att, många börjar ju idag. Men förväntar ni att ni ska få några tydligare regler fram till dess? Jag tycker att man skulle fått det innan, liksom ett så här välkomstbrev. Men åtminstone nu när man kommer tillbaka till jobbet vid den första samlingen, hur man nu gör det då, att man inte är för många på samma ställe. Mm. Att man talar om, vi har tänkt så här med schemaläggning, med antal elever och så vidare. Vi ska nog vända oss till Lund faktiskt. Vi säger god morgon och välkommen Torbjörn Hane som är rektor på Polhemskolan i Lund. God morgon. God morgon. Delar du den här oron som Åsa uttrycker? Ja, det gör jag till viss del. Eller till ganska stor del ska jag väl säga. Det är väldigt många som är oroliga nu inför starten om man inte vet om smittspridningen kommer att öka eller om den stannar kvar. I Skåne har vi väldigt låg smittspridning men vi vet ju inte det om 2 veckor. Nej, precis. Vad skulle du säga att den största utmaningen för er på Polhemskolan blir? Det är egentligen inpendlingen och att vi är 60-70% av våra elever kommer från andra kommuner. Vi har också 2700 elever på skolan. Och att få dem att hålla distans är inte helt enkelt, framförallt inte när det gäller kön till matsalen. Mm. Men vad tycker du om regelverket då? Tycker du att det är tillräckligt tydligt eller behöver man stärka upp det på något sätt? Jag tycker det behöver bli tydligare. Direktiven behöver bli väldigt, väldigt tydliga. De måste göras av de som är kompetenta inom området. Så vi rektorer och andra skolledare inte sitter och tvingas hitta på saker som kanske inte är bra. Mm. Så jag efterlyser mer och tydligare riktlinjer. Men Torbjörn, 2700 elever på Polhemskolan, det är ju en rejäl befolkning det. Vad har ni gjort för konkreta åtgärder för att undvika smittspridning bland dem? Dels gör vi så att vi har inga stora samlingar. Ettorna börjar nästa vecka och de kommer inte samlas i aulan som vi brukar utan på skolgården som är väldigt stor. Vi kommer att gläsa körna i matsalen på olika sätt. Som tur är har vi fått en extra matsalsdel nu. Öppet hus som vi har kommer vi inte att ha. Där brukar samlas ett par tusen människor samtidigt. Så överhuvudtaget så gläser vi ut där det går. Vi kommer inte ha några stora samlingar alls. Utan eleverna när de samlas så är det i klassrummet men inte annars. Men nu, finns det någon oro bland lärarna? Ja, det finns det såklart. Det finns både de som är i riskzonen och de som har närstående som är i riskzonen. Och det är ju, även oro kan man bli sjuk av så det måste vi också ta på fullt allvar. Jag tänker så här Åsa, vad säger du när du hör det här? Alltså att lärare är oroliga. Men jag tycker det är jättebra det som Torbjörn påpekar. Både det att du kan vara i riskgrupp eller ha någon närstående riskgrupp. Men du kan också bara vara väldigt orolig. Mm. Och det är ju en pandemi så att det finns ju fog för den här oron. Och den måste man ta på allvar. Men just de som befinner sig i riskgrupp, att man ser till att de får arbeta hemifrån. Det här är ju en organisationsfråga. Att man behöver se över tjänstefördelningen, göra en översyn. Vilka lärare har vi som befinner sig i riskgrupp eller som har någon närstående hemma som befinner sig i riskgrupp? Hur kan vi organisera arbetet för dem? Det är ju en jätteviktig fråga.
Vad blir nästa steg så att säga? Ja, nästa steg är väl nu då att nu har man ju på olika skolor förhoppningsvis att man får de här beskeden som lärare, hur ska vi organisera, och att man får det här att rulla på och komma igång igen. För nu har man ju en termin bakom sig där man har haft undervisning på distans, och nu ska man gå tillbaka med de här nya förhållningssättet, så att få nya rutiner och anpassa sig till den här nya verkligheten. Mm. Och sen också skulle jag vilja säga, det kanske inte kan bli riktigt som förut ändå. Och det tror jag vi måste ha en förståelse för och en acceptans för. Att lärare kommer att göra så gott de kan, men utefter de förutsättningar som finns. Mm. Ja, det blir en speciell skolhöst. Tack så mycket, ja. Åsa Fahlén på Lärarnas Riksförbund, och tack också Torbjörn Hane på Polhemskolan i Lund.